Vi kan nu rapportera att ytterligare en kvinna misstänks ha blivit utsatt för en grov våldtäkt i Malmö i natt. Polisen är mycket knapphändig med information i nuläget. Vår reporter Anders Högmark är på plats i området där det här brottet ska ha ägt rum. Och han kan berätta mer. Anders, vad är det som ska ha hänt i natt egentligen? Ja, polisen har fått ett larm vid 12:15 i natt om att en kvinna ska ha överfallits av flera män, och detta rubriceras i nuläget då som en grov våldtäkt. Och här bakom mig ser ni att polisen håller på och genomför en teknisk undersökning. Jag har spärrat av en bit av en parkering vid det här bostadsområdet och fortsätter med att utreda vad det är som har hänt egentligen. Vi har inte fått jättemycket information om det här brottet i nuläget. Först så fick vi bara reda på att det var ett grovt brott. Men nu har vi alltså fått reda på att det rubriceras, eller det har kommit in en anmälan till polisen om grov våldtäkt. Varför tror du polisen är så tystlåten just nu? Ja, detta är ju det fjärde fallet med överfall på en kvinna av flera gärningsmän på ganska kort tid under november och december. Givetvis är det ju många som spekulerar om det kan finnas ett samband mellan de här, och hittills har polisen valt att inte gå ut till exempel med signalement på misstänkta gärningsmän eller personer de söker efter, med motiveringen då att detta kan försvåra för i en rättegång om det är så att de här uppgifterna blir allmänt kända och att det kan försvåra bevisläget. När det gäller just det här fallet så vet vi inte mycket mer än att det här rubriceras som en grov våldtäkt och att det är flera personer inblandade. Precis, vi ska understryka det att vi inte vet om det finns något samband mellan de här överfallsvåldtäkterna i nuläget. Men vad är det för område du befinner dig i just nu och där det här brottet ska ha ägt rum? Ja, här Högaholm i Malmö, det är ett kan man säga miljonprogramsområde. Allra mest hyresrätter byggda på 1970-talet. Det ligger i Malmö södra delar, och den här platsen ligger 3-4 kilometer ungefär från den plats som det senaste överfallet var på, Hasselgatan på Södra Sofielund. Och den i sin tur ligger ganska nära en annan överfallsvåldtäkt då i närheten precis. Sen finns det ytterligare en av de här överfallsvåldtäkterna som har ägt rum i en annan del av Malmö längre norrut. Men just de här tre stycken har ägt rum i de södra delarna av Malmö kan man säga. Och hur är stämningen nu i Malmö egentligen? Vad säger folk om de här överfallsvåldtäkterna? Ja, det är många som diskuterar de här överfallsvåldtäkterna. Det har ju startat flera initiativ lokalt runt om i stan. Just med till exempel nattvandringar och andra aktiviteter då för att visa att det finns folk på stan även under de här mörka timmarna. Och det är givetvis något som diskuteras bland Malmöbor. Just här idag har det kommit förbi många nyfikna och undrat vad det är som har hänt och undrat kring den här uppståndelsen. Och precis som du nämnde där så har det ju skett flera överfallsvåldtäkter i Malmö under hösten här. Två i november och ett i december. Vi vet ännu inte om de här har något samband alltså. Och tidigare så ska polisen också ha fått kritik eftersom man uppmanade kvinnor att hålla sig inomhus. Hur pratar folk om det uttalandet? Det möttes ju som sagt av stark kritik, det här uttalandet från polisen. Ja, polisen har ju fått backa delvis från det här uttalandet och menat då att de inte alls uppmanar kvinnor från att hålla sig borta nattetid. Men om krasst talat så är det ju så här att det har varit ett antal överfall på kvinnor från flera gärningsmän under kort tid.
Så att polisen har sagt det här kanske inte är så förvånande ändå. Sen är ju frågan om det hjälper att kvinnor ska begränsa sina liv, om det kommer till rätta med problemet. Vad vet vi om offren, både det som skett under natten här och de tidigare fallen? Vi har på det här fallet ingen uppgifter om offret annat än att det är en kvinna. På det senaste föregående fallet så var det en ung kvinna som 17 år. Tidigare har polisen också varit ganska förtegna med att berätta mer uppgifter om brottsoffren. Jag kan bara nämna att vi har lite uppgifter om att den här kvinnan ska vara över 18 år i alla fall. Vet du någonting mer om vad som ska ske under dagen? Hur fortsätter polisen sitt arbete exempelvis? Ja, polisen har spärrat av ett ganska stort område här bakom oss. Delvis en del av en parkering och en gräsmatta. Och här kommer man att göra en teknisk undersökning och leta efter spår som kan ha med den här händelsen att göra. Och jag utgår också från att man kommer vilja höra folk som bor här, som har rört sig här i området kring den här tidpunkten. Vid kvart i ett tiden. Det finns också en bensinmack här vid sidan. Du kan ju tänka sig att det har rört sig folk som inte bor i området men har stannat för att tanka. Så det är ju några av de saker som polisen kommer göra nu. Vet vi någonting om gärningsmän, om man har några misstänkta eller sådär i nuläget? Polisen har, det de har hittills sagt när det gäller alla de här överfallen i Malmö är att det inte finns någon som är frihetsberövad. Men när jag har frågat tidigare har de inte velat kommentera om de har några personer, alltså några konkreta namn eller personer som de söker efter. Så det vet vi helt enkelt inte i nuläget. Jag ska bara kort sammanfatta här för nytillkomna tittare att vi rapporterar alltså om en misstänkt grov överfallsvåldtäkt i Malmö. Ytterligare en, vi vet inte i nuläget om de tidigare överfallsvåldtäkterna har något samband med det som nu skett i natt i Högaholm i Malmö. Men polisen har alltså spärrat av ett område där teknisk undersökning just nu pågår. Man kommer hålla en presskonferens kvart över 10 om detta. Det ska röra sig om en grov våldtäkt alltså och målsäganden är en kvinna över 18 år. Vår reporter Anders Högmark är alltså på plats. Anders, återigen, vad är det som händer just där du befinner dig nu? Ja, som du kan se här bakom mig så har polisen spärrat av ett ganska stort område vid det här bostadsområdet. Det ligger mellan en bensinmack och ett bostadsområde. Man kommer göra tekniska undersökningar under dagen, har redan påbörjat det. Jag utgår också från att man kommer förhöra folk som bor i det här området och folk som har rört sig här kring kvart i ett tiden i natt då det här inträffade. Här finns också en bensinmack här bredvid mig och det kan ju tänkas att folk passerar här som inte bor här också. Vi har inte fått så jättemycket information från polisen om just det här fallet i natt. Vad kan det bero på, tror du? Ja, min tanke kring det är att polisen gärna vill dämpa de spekulationer som finns om ett samband mellan de här fyra överfallen som har varit i Malmö på kvinnor på ganska kort tid. De har ju vissa gemensamma drag, nämligen då att det är flera gärningsmän som har utsatt en kvinna och också att de har inträffat på små timmarna på natten. Och polisen vill gärna kunna jobba i fred, vad de har sagt till mig tidigare.